Mobs of what have been described as bloody corpses have been seen marching throughout downtown. Reports of walking dead are coming in from around the tri-state area. Whatever is going on, it is not a local phenomenon. Clearly, this is a very dark time, a very confusing time. It is unclear why or how this is happening. This just in, the governor has issued this short statement. Stay in your homes and lock your doors. Do not trust anybody. Hej alla och välkomna! Som ni såg i filmen innan så har hela världen smittats ner av ett zombievirus. Mitt och Jonas uppdrag ihop med våra vänner är enkelt, vi ska stoppa detta. Det här kommer ungefär vara som ett tv-spel. En spelledare har ihop med skådespelare gjort upp en story. Den storyn kommer gå ut på att de ska försöka döda oss och se till att vi förlorar. Vårt uppdrag som spelare är att se till att vi överlever och klarar av det här. Vi har inte fått så mycket info, vi vet ungefär att vi ska ta oss genom en skog, in i en bunker där vi ska rädda en forskare, ta ut henne så att hon kan göra ett botemedel på det här. Och innan har vi haft band och sånt, och när man blir avsliten så är man död. Det har vi tagit bort, det kommer vara mycket råare den här gången. Zombiesarna kommer köra full kroppskontakt, de kommer slita ner oss och tugga sönder oss. Och känner man att man är död då ligger man still, väntar till gruppen har gått förbi och sedan går man upp och sminkar om sig till zombies. Och då har man ett nytt uppdrag, och det är att döda oss överlevande helt enkelt. Vi kommer ha med oss en guide som kommer säga ungefär vart vi ska och säga till om vi går fel och sånt så att vi håller storyn. Men tappar vi bort honom eller han dör, då får vi klara oss själva. Vi får inga chanser att göra om eller spola tillbaka, utan då får vi lista ut själva vad vi ska göra helt enkelt. Så detta kommer bli skitsvårt och ja, största chansen är att vi förlorar i och med att vi aldrig har gjort det här innan. Men i alla fall, tumma upp videon och sen håll tummarna för oss att vi överlever det här. Så kör vi! Det finns alltså zombies här i skogen som inte vi kan se just nu, men vi har hört dem. Och vi försöker ta så tyst vi kan igenom här. Samla trupp. Det är inga vapen heller. Nej, håll ihop nu alla. Håll ögonen öppna bakåt. Hon är död här, men vi ser inga bett eller någonting så... Ett skotthål har jag här. Ja, det verkar som att hon är skjuten. Hon har inga vapen heller. Ja, här är ju skotthål ser vi. Ja, helt rent. Inga vapen. Inga vapen. Nej, så vi går vidare. Vi går vidare. Kör samla trupp nu. Håll koll bakåt också. Kolla bakom alla träd också. Ja. Ser det enda ljuset bra att vi får lita på det. Vi hörde några zombies förut. Vi hörde liksom läten och sen så några. Så vi var liksom tvungna att gömma oss då och då gick de förbi. Så antagligen så är det någon av dem som har skjutit den här personen som vi hittade. Men jag vet inte. Om de har vapen, om de bytt, så jag har ingen aning. Det här är creepy alltså. Det är mötesplatsen framme eller någonting. Det sitter en massa bord där. Det kan vara någon som gömmer sig. Jag vet inte. Det var länge sedan vi hörde någonting i alla fall. Det verkar som att den vi ska möta är gömd någonstans här bortåt, så jag tycker att vi försöker så snabbt som möjligt röra oss upp. Men är det inte så att hon är gömd för att det är någonting här då? Kom igen då! Nej, nu låter springa! Ta det lite lugnt! Vi faller lite framåt. Vi tar det ganska försiktigt nu när vi går fram. Hon är där! Ja, det är rätt, det står den vid trädet där. Vi vet inte vad som hänt, den måste se fast bunden ut i alla fall. Det är någonting skumt här. Hon står bunden vid trädet där framme. Så någonting är jävligt skumt här. Det är alldeles för tyst.
Men vi går fram till. Smyg då, smyg. Kolla åt alla håll. Var tysta då. Jag ropar på hjälp. Hon pekar åt något håll. Det är fälla! Ner på marken, ner på marken. Vi är helt obeväpnade! Lugna tror jag. Ser ut som att vi har fått råttor i fällan! Identifiera! Johan Falk ger sig. Vi är diplomater. Vad ska vi göra? Ska vi skjuta dem? Nej, jag har en bättre idé. Naturligtvis så ska ni få träffa våran anförare på ett villkor. Det är att ni tar på er de där. Vi är... Kan du inte låta er veta vad ingången till våran bas är, naturligtvis? Det är ögonbindlar. Men ska vi verkligen sätta på oss dem? Kommer ni visa oss dit vi ska? Sätt på era ögonbindlar. Att, jag tror inte vi har mycket val. Om det är jag som håller i vapnet så är det jag som bestämmer, inte sant? Få lite nu. Wille, Daniel, Jacke. Jag lovar er att ni är trygga händer. Innan ni sätter på er ögonbindlar, ställ på träd bakom Jonte. Vem? Tack. Dig. Avskum, är du glad att se din övrunder igen? Är du glad att se din övrunder? Nu är ni fred! Ja, vi måste ta på oss ögonbindlarna i alla fall. Så vi får se vad som händer. Ställ dig i leden. Ställ dig bakom Jocke då. Fixa din ögonbindel på en gång. Vem? Vem utav oss? Du kan vara lugn, det är inte du. Klippa CK. Är det du? Ja. Varför ska du jämt fuska? Jag var tvungen att kika. Du ska jämt oss döda där alltså. Vad ska jag göra? Krille, vad håller du på med? Jag ska bara kolla om Olbe. Du kommer ta död på oss, Krille. Nej, bara. Hoppe var längst fram. Vänta, innan du går där. Jocke är bakom mig. Tror jag Daniel. In i ledet! Lägg händerna på den andras axlar. Fram. Även och den som fuskar med ögonen. Kroppskontakt! Jag hör någon. Vad ska vi göra? Vad ska vi göra, Marcus? Jag ska hamna och gå. Fortsätt rakt framåt. Vad är det för ljud? Fortsätt rakt framåt. Vad är det som låter? Hallå! Hej! Vad gör ni där bak? Gör något då! Vad gör ni där bak? Lyssna på dem! Vad gör ni där bak? Vad är det som låter? Det är något bakom oss. Hallå! Sväng åt höger! Åh, höger! Vad gör ni där bak? Skjut! Det är ju någonting här. Ni kan lugna ner, vi sköter det här. Marcus, det kommer en till! Det kommer två till nu! Vad gör ni? Som ni märker på det här eventet så är det jäkligt mycket svårare att överleva. Som ni såg så då Alex typ direkt. Mm. Och det här kommer vara svårt. Deras mål är att få oss att inte överleva. Yes. Och nu har vi brutit storyn. Vi har dödat människor som egentligen inte ska dö. Så nu får vi klara oss på egen hand. Ja. Så nu kommer de... Vet vi ens vad vi ska göra? Nej, vi vet inte vad vi ska göra. För vi har brutit storyn nu. Okej. Så det kan hända vad som helst. Så backa varandra. Ja, största chansen. När Alex dog så sprang alla. Vi måste försöka hjälpa varandra. Ja, kom igen då. Håll ihop nu. Jag skyddar mig själv. Kör. Kom igen då. Jag förstår. Flyg håll ihop nu. Håll bak och ta också. Direkt när vi kommer in här så är det ett larm som går. Jag vet inte vad det är som har hänt här. Han är så jävla rädd. Det lär inte vara positivt i alla fall. Jo, men det kan det vara. Alltså, för när ett larm går, då är det högljutt, då kan vi kommunicera med varandra utan att somnelsen hör det. Så nästa gång brallarmet går hos dig så kan vi prata hur högt vi vill. Det kan vi göra. Ja. Har du gått på Chalmers eller? Nu dyker vi, kom igen då. Kom igen då. Vi rör oss framåt. Håll bak, för då så ifall man vill göra det. Jag går inte först. Jag går inte först alltså. Jacke och Jonte längst bak, då jag och Daniel längst fram. Jag lappar. Och i rätten i mitten. Vi tar mitten. Det
det ser ut som någon gammal typ restaurangaktigt här inne typ. Skulle man kunna säga nedgången bar? Som en klubb typ? Ja, som de kanske har gjort om till någon forskningsgrej där man gömt grejer här. Det är rör tjej där borta. Jag hör någonting. Jag hör någonting. Jag hör någonting. Vi är precis här. Där är vi. Där är vi. Och då betyder det att vi kom in därifrån. Ja. Så bort vi ska. Bortåt här med andra ord. Ja, dit ska vi. Ska vi igenom här, rakt fram, eller ska vi liksom hit igenom? Den här vägen ser svårare ut att gå. Den är ju bara raka vägen. Ja, den är ju bredare dessutom. Så jag tror att vi går rakt fram så att vi kommer hit. Så tar vi vänster. Ja, så ser vi vad som finns där. Mm. Så vi börjar med att gå rakt fram igenom här då. Det verkar ju gått vilt till här, för det här ligger ju soffan lite runt omkring där. Ta ett lugnt nu. Håll ihop! Kolla runt överallt här. Jag har inga vapen. Sök igenom allting alltså. Sök bakom soffor allt möjligt här nu. Jocke, håller du koll bakåt? Bra, kom igen. Bra. Daniel, har den enda lampan? Shit! Oh, shit! Vad är det här? Oh, shit, du skrämde mig. Det verkar vara en del av en människa. Vad har vi att skydda oss med? Vi har ingenting att skydda oss med. Kasta den här på dem. Den ligger i så kommer det zombies så det går vi sakta bakåt ihop. Ta ett lugn. Vad gör vi om de kommer fram? Fokus framåt. Är det någonting där? Fan! Det ligger bara här. Åh jävlar! Jag var så här nära på att dö där borta. Hör såren. Vilka fitter ni var. Det var bara Jonna som stannade och försökte hjälpa mig. Men du ställde dig på soffan. Vad ska vi flyga upp och dra ner den? Ja, du var tvungen att hoppa. Jag fick ju fan. Det var Jonna som kom och hämtade mig. Skitsamma, vi måste ta oss framåt. Vi måste framåt, de kommer omringa. Vi måste rakt. Ska vi ta den här vägen eller den där vägen? Samma väg. Vi tar den här vägen. Daniel, döm med lampan först. Vi får gå igenom här. Ja, kom igen. Öppna, kom igen då! Inne! Hör oss! Kom igen. Håll den borta! Nej, ta! Ta! Slå! Vad fan? Ner! Nej, ner! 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 Jag tror Tobbe då, va? Jag har ingen aning. Jag uppfattar ingenting vad som hände där ute. Vi stod en trång gång. Och jag tror Tobbe vart insläpad av zombies på toalett. Va? Ja, alltså det gick så fort att alltså Jocke lovade, vi fick dra ja, honom. Alltså Jocke var så här nära på att dö. Jag släppte tag i skärpet, precis allt vad jag hade. Och det kommer in alltså fyra zombies i en smal gång lika tjock som den här. Och sen försvann Tobbe. Vi måste göra det. Vi kan inte stå här inne hela tiden. Var är Jocke då? Jag slet in Jocke så att han är inne på toaletten. Jonna! Ja? Vi är här! Vi är på...
Ett zombie som är utanför! Vart är Daniel? Här! Han är här! Det är en zombie kvar utanför! Vi måste döda honom! Döda! Han går nu! Okej, det låter inte som att ändra zombies står ute nu. Så att vi går ut och kollar och vi köttar sönder. Oh. Vi kollar om Tobbe är död. Och vi får hoppas att han lever. Vem är det? Är det Krilla? Och Jocke? Daniel och Tobbe är döda. Va? Nej. Oh. Ja, vi visste att Tobbe är död. Det här är helt sjukt. Vi hamnade in i båda toaletterna. Ja, men de hann inte in. Kom och kolla hur de ligger. Det syns att de inte har hunnit stänga dörren. Här ligger Daniel. Han är död. Och så har vi Tobbe här och där. Fan. Och så har vi två sådana. Nu har vi bara en, två, tre, fyra. Vi har fem stycken kvar nu. Det var det mest intensiva jag varit med om. Fan vad sjukt alltså, det gick så fort. Jag kan säga att det här var lite svårare att överleva. Ja, oh, en aning. Hade inte jag dig så hade jag stendat. Oh. Jag hade två zombies över mig, jag fick hålla såhär. Men Jocke, är ni gången här då? Men jag hjälpte dig också. Gjorde du det? Men Jocke. Det såg du väl? Det var jag som någon trampade på min hand eller något också. Ni såg ju när vi var i gången här. Jocke låg på backen. Han hade alltså två stycken vars i ben. Jag tror du och jag var då. Jag skulle tagit Jocke här någonstans. Ja. Att jag tog allt vad jag kunde här. Jag känner att den här har släppt. Så jag två stycken. Jag låg med halva kroppen ute i gången. Men hallå, vi kan inte skrika. De kommer att höra oss. De vet att vi var nu här. Nu måste vi leta efter forskare. Vi ska alltså hitta ett botemedel. Ja, eller en prototyp på ett botemedel. Ja. Eller just forskaren ska vi hitta. Ja. Vi behöver ett slags vaccin. Vi går nu. Kom igen nu. Samla truppen. Kom igen då. Nu är vi bara fem kvar, nu har vi redan tre döda, så det här går inte så jättebra. Nej, inte precis. Nej, och nu måste vi hitta en forskare här nere. Som ska visa oss till en forskningsanläggning där det finns ett prototyp på ett botemedel. Yes. Jag vet inte vart hon är, så vi får faktiskt leta. Jag är ledsen. Ja. Och sen försöka att ingen mer dör. Nej, vi behöver alla som finns kvar här nu. Men jag tycker att vi har väldigt bra att vi räddar varandra. Faktiskt, det är klara. Den här, nu klarar vi det här riktigt bra. Även om vi är... Ja men alla fan, ni säger jämt att jag är fegis, så ser ni. Nu har jag fan försökt rädda alla den här gången. Och vi räddade dig. Ja, vi räddade dig, Jocke, och Jonna. Vi slet som fan. Jag är räddad med. Ja, det var vi som slet var det. Jag slet ju med. Oj, jag slet hemma. Vi går framåt. Vänta, kom igen nu. Kör nu. Okej, lite tysta nu då. Varför måste jag gå sist? Jag har en lampa. Nej, jag har två jävla lampor. Är det forskare? Är det forskare? Vart är alla zombies? Det är alldeles för tyst. Det är någonting som är fel. Det är alldeles för tyst, ja. Nu kommer det komma en attack snart. Ja. Alltså. Håll koll nu. Vi kan inte förlora någon mer nu. Håll koll. Vi går som ni ser. Donna. Det är väl inte... Tyst! Det är forskare. Kom nu! In här. Hjälp! Ja, det här. Kom bort. Ta forskan! Gå ta forskan någon! Ursäkta! Vilka är ni? Vi ska hämta en prototyp på ett botemedel. Vi måste komma ner i forskningsanläggningen. Ni kan inte gå ner. Jag har stängt av tunneln. Vi måste hämta. Men experimentet har gått fel. Det är överallt. Det går inte att komma ner. Jag har stängt av. Vi måste. Försök sansa dig. Vi behöver det här. Vi måste ha din hjälp. Nej, jag kan inte göra någonting. Alla där nere är döda. Jag är den enda som har överlevt. Vi kan inte komma tillbaka utan en prototyp. Jag kan inte göra någonting. Vem kan göra prototypen? Vem kan formen? Men säg något då. Kan inte du den? Kan du formen? Det finns ett ställe där de... Regeringen förstod att det skulle gå fel, så de har satt alla forskare ungefär 100 kilometer härifrån. Okay. Jag har koder och allting. Jag kan visa er om ni kan ta... Absolut. Ny prioritering. Hon måste skyddas före vår egna liv. Absolut. Mm. Överlever inte hon så kommer ingen av oss att överleva. Så enkelt är det. Nej. Mm. Vill göra någonting rätt nu? Ja. Så kör vi. Kom igen då. Krill och Jacke. Personskydd hela tiden. Personskydd. Yes. Kom igen. Okej. Okay. Håll det tätt in till oss. Kom igen. Vilket håll ska vi åt? Vi måste ta oss ut. Hon kan i vägen. Hit och ut.
Jag måste vila, så jag håller på att dö, alltså på riktigt. Vila? Jag har ingen. Men du kan ju fan inte vila nu, jag fattar. De är där. Jag har fan ingen kondition kvar, alltså på riktigt. Men ärligt, vad ska vi göra? Jag håller på att simma. Du kan sansa dig, Det är mitt i mitt berg. Det är fullt med zombies. Vi har inte tid att tänka konditionsmässigt nu. Nej. Det är inte Lionel Messi som jagar honom. Jag är inte en Bolt, vet du. Nej, han är lång. Han är lång och du är kort. Kom igen, Mattis. Det är antingen att du dör eller att du sitter här och vilar. Här är vägen ut och det är massor med zombies, alltså jag vet ju... Ja, men det är den enda vägen Jacka. Ut. Se till att skydda forskaren bara. Vi måste skydda henne, se till att göra det. Före era liv. Kolla åt alla hörn, kolla åt alla hörn, ja. Nu får vi sällskap! Det är tre! Håll som är med där! Varför är du mitten här? Håll som är med! Håll som är med! Jag får inte gå längst fram! Varför ska vi få med oss? Håll som en mur! Spela forskaren! Gå fram! Jag fan är styrka kvar! Jävlar! Vi förlorade både Jakob och Jonna i den här slutsidan. Du ser, du är också dålig kondition. Ja, men Jocke, det var det sjukaste jag varit med om. Oh my god. Det var den här stora. Det är jävla ner, jag tror det var en fas 3. Sluta inte springa, Lott. Nej. Oh my god. Nu är tre kvar plus forskaren. Det enda vi har i sikte är att lyckas få tag på vaccinet. Eller prototypen till vaccinet, rättare sagt. Jag vet inte hur vi ska kunna nå den när vi är så här få. Jag kommer kräkas, alltså så slutar jag. Jag kom igen. Jag behöver dricka något alltså. Vi käkar så lite. Ja, jag vi smälter det här, Det är humpis och skit på den här. Jävla as alltså. Ja, kom igen nu, vi måste ha på oss. Kom igen, Luka. Bra jobbat i alla fall, nice face. Bra jobbat. Så. Kom igen. Nu har vi på oss. Den här vägen. Vi kom precis upp för backen här nu. Lite dålig puls. Här är samlingsplatsen. Men det verkar väldigt lurigt med tanke på att det inte är ett ljudens. Nej, de har gömt sig. Det är zombies överallt, kan jag lova. Oh. Men vi ska tänka smart nu. Doktorn ska vi sätta på en upphöjning. Antingen att hon ställer sig på bordet så att hon är högre. Ja. Bildar vi en mur runt henne. Okej, till de röda borden nu. Oh. Kom igen nu. Daniel, säg till om du hör något lurt. Håll riktigt bra fokus nu. Upp med doktorn på bordet. Ja, det är stabilt. Det är bara flyga upp. Okej, okay. Nu känns det verkligen så här. Final fight, oh. Alltså. Final the last man stand. Jag lovar, det är varenda jävla zombie som existerar här ute nu. Nu är det the final fight. Men är det bra att vi sponsrar? En för alla! Alla för en! På gator!
Nu har vi väntat typ 5 minuter här och det verkar inte komma några zombies, så de förbereder något stort. Ja, det lär de göra. Så jag tycker vi väsnas. Yes. Ja, för då, vi kommer inte överleva det här, alltså det vet jag. Nej, det finns inte de kommer kötta oss. Mm. De är för många. De är för många. Alldeles för många. Så vi slår och så köttar vi så många vi kan. Det gör vi. Då har du i alla fall dött som hjältar och du får döma oss ändå. Exakt. Tyvärr har vi inget vapen till det. Det finns ingen återvändo. Du får dö läkardöden. Ja. Forskardöden. Ja, det digger död. All right. Vad har vi släckt i väggen? Det här är fan en zombiefilm och skjuter golfbollar på zombies. Ja, men vad fan, sina titta på golfbollar då. Där är de! Kom igen! Där är kom de. Då! De är inte så jävla snabba. Kom igen, det gäller på dem bara. Svinga! Där! Vad? Hej, kolla bak så inte... Ja! Dockorna på bordet. Jag drar fram. Ja, nej, ska du dra fram? Jag vill dra fram och locka hit dem. Okej. Men de är på väg! Hej, men kille, lägg kille, kille! Du ser hur många de är! Lägg kille! Kille! Kom! Nej, damla! Kom, kom! Kille! Kille! Nej, backa kille! Backa! Nej, kolla dem! Kolla dem! Hej! Asså, what the fuck! What the fuck! Hur ska vi kunna överleva det här? Hey, kom igen. Skojar ni med mig eller? Nej, kille, backa! Oh,